Men Lina bör välja, skulle jag säga, inte någon i det här rummet. Att samla alla på julafton just. Att alla människor är så, jag vill inte egentligen säga ordet för det är fel, men tragiska att faktiskt komma hit julafton. Visst, nu är jag här, men jag är mest här för mina studier och min karriärs skull. DJ! Micke här in the house, coming live to you! Vad som har hänt sedan dejten med Lina? Jag har gått en kurs i feminism. Jag har lärt mig otroligt mycket om feminism. Och jag kan namnen på massvis med kvinnor. Astrid Lindgren. Hon skrev om Pippi. Det är två namn. Emil hade en lilla syster, va? Som hette Alma. Är det prov? Är det... Jag visste inte att det skulle vara... I sådana fall hade jag ju förberett mig. Idag är det julafton. Den här tiden har gått så fort. Men samtidigt så långsamt. Jag har liksom inte fattat det riktigt. Det känns rätt häftigt att alla de här människorna har kommit hit bara för min skull. Det känns jättefint. Jag är jättetacksam för det. Det är fantastiskt kul att kunna få vara här på julafton. För jag har ju liksom egentligen... när man är nyskild så det, man vet ju inte riktigt var man ska ta vägen. Liksom, så att det är kul att vara här istället. Ja, men såklart jag vet att Lina kommer välja mig. Lina var ju koko, det är som det. Men jag har hört att man får öl här ikväll. Så att, eftersom att det gick som det gick på vår dejt så verkar det som att hon ändå tycker om Mr. Right. Annars blir man inte så koko om någon man inte är där. Det känns bra. Jag är här för ölen, inga dejter för mig. Jag klarar mig bra på det. Har jag sagt att man får öl? Jag är bra, det är lugnt. Jag är okej. Efter att Lina hade varit hemma hos oss så insåg vi bara att vi vill ju vara tillsammans. Mission accomplished. Fanns så många bra att välja mellan. Men hon blonda som kände alla kändisar kan det. Ja, eller Kent-killen. Även schysst. Ja. Kent är bra. Ja. Det var röst går på Kent-killen. Ja, vår röst går på Kent-killen. När du blir arg... Jag blir inte arg, nej. Har jag sagt. Till vilka nivåer, vad är den mest nivån du har blivit arg nu? Har du slagit någon? Men det var förut. För nu känns det som du höjer rösten ändå mot mig. Ja, men det känns som att du attackerar mig och säger att jag har problem när jag inte har problem. Ursäkta. Vad sa du? Justin Timberlake. Va, nej! Justin, bara en låt. En låt. Jag känner mig redo för att göra mitt val. Jag är säker på vem jag kommer välja. Hej! Det känns som att jag ska sjunga a cappella, men det ska jag inte. Jag har då ett val som jag ska göra nu. Jag väljer mig själv. Lina, vad händer? Jag valde mig själv. Och det känns som det bästa valet jag någonsin har gjort. Jag behöver ingen. Jag behöver verkligen ingen. Jag kan välja mig själv. För jag trivs med mig själv. Och jag mår bra av mig själv. Jag är väldigt tacksam för den här tiden. Det är jag verkligen. För jag känner att även om det inte blev kärlek med någon annan. Så blev det kärlek med mig själv. Dejtingkalendern 2016. Out.